Oj, vad de här luktar tvåsvets. Ja. Mina... Alltså det luktar riktigt jävla tåbyrå mina... Nej, okej, okay, sådär. Då är det dag nummer två. Och ni kanske tänker, vad fan är ni? Vi har sovit i Dreamhack-salen där man sover och... Det är sista gången jag gör det. Eller jag kommer ju sova det här diot i salarna, men... Just nu, om ni kollar runt... Bor vi i morsans hotellrum. Och det är inte så heller jävla bra, för att alla hotellen i hela så här Jönköping var ut, alltså det var ingen kvar. Det var någon kvar, men liksom då hann inte morsan byta det här, så att ja, alltså det är inte nice. Och det här ligger mitt ute ingenstans typ, så men vi går hit och duschar och mina fötter luktar riktigt jävla tåsvett och tåbira, så jag tänkte duscha. Och sen går jag tillbaka till Dreamhack och köpa McDonald's, så vi syns lite senare. Sådär, då tänkte vi ge oss av nu, precis fixa håret lite och vi ska dra. Vi ska going to Dreamhack day 2 liksom. Och Kevin, var det bra? Verkligen inte. Håller på att fixa sitt hår. Här har vi Gibban, gulliga jäken. Hello. Nej, men vi hörs lite senare. Det är dag 2. Så det är alltså fredag då. Och det är riktigt fett. Och jag glömmer alltid att titta in i linsen. Men nu ska vi till The Dreamhack. Så vi hörs. Ja. Gång live. Varför då? Va? Varför då? Fredag. Nej, men vi ska gå live. Enjoy. Okej, vi ska dra en riktig jävla hallå nu. Okej, alla tillsammans, okej? Ja. Vi räknar ner från 5. 5, 4, 3, 2, 1. Hallå! Hallå! Åh jävlar! Jag har lite större kameran nu. Tycker ni om Falkens stream? Han är bäst i hela världen. Det låter riktigt bra alltså. Ja. Yeah. Tar du också bra Falkens stream? Kul. Ah, look at the top of his head! Look at his lips! Okej, jag ville bara säga det att den här vloggen blir väldigt... konstig eller vad man ska säga. Jag vet att det är typ så här: gå sover, sen upp, gå sover och sen gå upp. Men när jag var på Dreamhack, det var väldigt svårt att vlogga, för att jag var typ live hela dagarna. Jag ber om ursäkt, men det kommer komma en streaming highlight så ni kan se allt från streamen också. Men jag ligger ute i alla fall, så får ni njuta av resten. Ha det bra, hej. Filmar? Ja. Hör du mig? Ja. Ja, nu ska vi sova. Motsi här, Benjamin. Och nu är vi i sovsalen nere i typ basketcentret. Eller typ racketcentret. Och nu ska vi sova, så vi syns imorgon bitti. Sådär, det är alltså lördag nu, så det är sista dagen man kan så här sova över på Dreamhack. Och just nu så är jag ensam här på hotellet med morsa, typ köper kaffe. Jag har inte sovit på hotellet, inte. Jag kommer hit och duschar.
Så det är helt nice. Och jag vet inte riktigt hur jag kommer lägga upp de här videorna. Liksom om jag kommer olika delar. Om jag kommer liksom... Ja, ni ser det liksom när jag kommer ut. Men Dreamhack har varit riktigt nice. Alla kommer fram. Riktigt kul verkligen. Jag har fått många, många coola burkar. Ni kommer kunna se det sen. Och mycket så här coola grejer liksom. Och det har redan kommit ut en Dreamhack-video. Typ så här när jag typ gjorde challenge med cola typ. Eller jag gav ut massa läsk. Det var väldigt roligt. Så yes, men i alla fall... Det är riktigt nice alltså, riktigt riktigt nice. Men i alla fall det är dag 3 nu va. Alltså, jag tror att det är flera lördag. Ja, dag 3, så det är lördag då. Så det är riktigt nice, så det är sista dagen nu på Dreamhack. Man kan vara uppe väldigt länge, så jag tänkte gå och sova lite, ta en dusch och sen åka till Dreamhack. Så yes, det ska bli riktigt nice, så vi hörs lite senare. Sampe, vår fokus, fokus, fokus. Där, Sampe. Så vi ska gå till han. Vi ska ge han en cola. Kom igen, fokus, fokus, fokus. Vi, där, vi ska gå till han och kolla, kolla läget. Okej, vi går. Nej, vi ger han en cola. Vi ger en cola. Ska jag typ vänta, vänta. David. Va? Skulle vi göra det nu? Vadå för något? Okej, kan någon sitta och chilla? Jag kan. Alla, jag sitter i din. Ja, jag stannar snart, chilla. Silverstjärna. Ja. Vad är silverstjärna? Tack. Okej, vi ska gå till Sampe, vi går till Sampe. Vi går till Sampe. Boys. Kalle, va? Kan du gå in så här? Hej, Toro. Sampe rankar globalen. Jag vill lägga. Vad sa du? Jag sa Sampe, hur känns det? Kom in. Ska jag komma in? Va? Får jag komma in eller? Oh my god, slaughter! Aj, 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 Sampe! Jag köpte fel kis! Åh, oh, tja! Jag rankar globen, jag är fett glad alltså. Mitt liv är komplett. Titta, Falle! Falle! Du ska få en till take på en kille här! Han heter Greger! Han heter Greger! Det är din andra tejpade kille! Varsågod! Det är Greger! Vad är det här? Det är korv! Korv. Ja, nu är det dumt. Yes. Hej då, Greger! Mosa korven lite. Vänta, vänta. Greger. Hej då, Greger. Vi är tillbaka innan tre. 21, okej. Ja, just det. Ja, 21. Det är 21. Här är vår Greger i matematiken. Det är bra, Greger. Det här är bara ett ord som David har. Sen har vi mer som har plockat här, därför det är jävla kul. Och ni kan tänka, alltså, han har inte betalat en eller två år själv. Han vill fylla, inte med andra. Jag lovar fan. Hej, håll i min kamera nu. Håll om tejp. Vi kommer fejla sig. Det bara filma rakt fram. Silvertejp. Silvertejp fixar allt. Filma på oss bara. Ja. Aj, min fot! Snabba glajer. Vad vill du? Snuskam. Jävlar vad snabb. Ska jag se ut som en geting? Ska jag testa då? Ja, vänta.
Men du gjorde så. Ja, det är klart. Prova några andra grejer. Det är några nya brillor, det är såhär nytt. Fett sexy. Några andra grejer. Vi kör på jag. Seriöst, vi fick det 10 sekunder. Hej, han har chillat på skogen. Nu kommer jag ligga. Men i alla fall, nu ligger du på sladden, den går ju sönder nu. Klockan är 18.22 nu på lördag. Vi står och chillar. Jag signat Falles arm, jag signar min arm, han signar min Steam-profil. Vi bara chillar som fan. Anna, du var sen torsdag så här. Ja. Är det här så här, blir din vlogg så en del eller två delar? Ja, exakt. Jag kommer ju göra en del. Jag vet, jag har inte funderat för jag ser jävla mycket material. Ja, det är fan samma här. Men i alla fall, om ni har ett vlogg, om ni gillar att vlogga. Om ni har att Falle ska komma till nästa Dreamhack så tycker jag ni trycker på tummen upp-knappen där nere. Ser det. Ha det gött. Hej hopp. Hej hopp.